Jag önskar mig 1 miljon kronor, fred på jorden och att Keo kommer tillbaka till YouTube. Nej men nej. Jag är på paus har jag sagt. I 3 år. Hej på er, Hampus Hedström heter jag. Tja, det är jag som är Keo. Och idag ska vi göra en video tillsammans i samarbete med IQ där vi funderar lite över alkohol. Har du börjat filma utan mig? Ja, men jag filmar med Kristina idag. Varför då? Vi skulle väl... Ja, men vad fan ska jag göra då? Hon gör tv och grejer. Jag måste ha lite sånt här. Jag vill också ha gjort tv. Jag var med i Under hundringen. Den här videon är då i samarbete med IQ, för att idag ska vi då snacka om vår alkoholkonsumtion, men även snacka om de dumma ursäkterna som vi hittar på för att dricka alkohol. Så idag ska vi snacka lite alkohol och vi ska snacka lite ursäkter tillsammans med Kaio. Så första frågan är väl ganska enkelt, varför och när dricker du? Du vet hur du känner mig, jag dricker inte så jättemycket. Varför då? För att jag... Alltså jag vet inte, jag tycker bara inte om känslan att vara redlöst full. Men om mina ursäkter då för att dricka, det är just de här, att grupptryck. Det är ju så. Människan är ju proffs på att hitta ursäkter till saker och ting. Ja, för att visa att man inte är preggo. När man är ryss. Och för att det är att det, man beräknas dricka, alltså, annars är det någonting som är fel. Alltså ja. Är man på en bar och du väljer att inte dricka, som du säger, då säger folk, va? Är du sjuk? Jag är ju längre än dig. Längre? Ja, det är du är typ 1,40. Man promenerar in på en drive-thru, frågar åt en kompis. Va? Ja, men måste man ha bil? Eller vilken typ av fordon måste man ha? Du menar att man skulle kunna gå igenom? Varför inte? Det är diskriminering mot alla oss som kanske inte har det här bilen i fortet. Men du... Men... Jag vill lite... Du vill... Aj! Det är jag som kör! Kristina, kolla bak. Ser det bra ut? Jag ska fickparkera här nu. Men du får ju säga. Nej, men nej, du krockar för fan. Men du kan inte säga att jag krockar. Nej, men du. Om du var en drink, vilken var, skulle du vara då? Då är en sommardrink som är med mynta. Skulle nog vara en old fashioned. Varför det? Jag gillar det här gamla, hedliga, stiliga. Vilken drink skulle du absolut inte vara? Kanske något sött och sliskigt, jag vet inte. Ja, alltså jag med andra ord. Men du är väl inte sött och sliskig? Det är mina mellannamn. Kristina söt sliskig Keio. Som idag i parken när barnen sover och jag kan ta en Cola Zero i parken i solen. Det är några. Om du var en drink, vilken drink skulle du vara då? GT. Det var det snabbaste svaret någonsin. Vilken är den vanligaste ursäkten till att dricka alkohol tror du? Nej, men att det är fredag. Går du ha fredag utan att dricka? Ja, absolut. Vad ersätter man alkoholen med då? Smoothies, juicer. Vad är det du ska göra här? Du har ju handlat för ett helt, för en hel familj. Vi drack oss typ bacon, alltså tofu bacon, sill och potatis. Du är den perfekta människan ju. Ja, man försöker ju. Nej, det är helt underbart. Jag är lite kär. Ja. Tack så jättemycket. Det är det, bra. Snälla. Ha det bra, tack. Jag blev lite till mig. Men gud, det är det. Men du Hampus, vad brukar folk ha för ursäkter bara för att dricka? Varför dricker du? För det regnar. Det regnar inte. Nej, men det ska regna på tisdag. Varför dricker du? För Manchester United spelar ikväll. För att alla här dricker. Varför dricker du? För Manchester United har vunnit! Varför dricker du? Nej, men du är AV. Du är arbetslös. Ja, men nu har jag inget jobb att gå till. För Manchester United har förlorat. Varför dricker du? För jag firar. Varför dricker du? För Willi, Manchester United har fått baby. Varför dricker du? Man måste ju fira att solen har kommit fram. Skål solen. Varför dricker du? Manchester United spelar inte idag. Ja, men grillningen skulle jag kunna undvika. Ja. Absolut, men varför just när jag är vid öppen eld? Varför måste jag då ha en öl? För jag tror att det är någonting som du har satt här mer i huvudet. Att det är en vanlig sak. Ja. Går det att grilla utan öl? Klart det går. Men är du säker? Men också det är en sak som jag har tänkt på nu i och med corona och att folk har suttit hemma. Folk har hittat ännu fler anledningar tycker jag till att man super. Man bara, vad fan, ja, men, nu är man hemma idag igen, dricker, ja nu har jag fått gå ut för första gången, dricker. Ja, alltså vadå, måndag, nu är 4 veckan, tisdag, tillbaks till måndagen, onsdag, lillördag, torsdag, då är det snart helg och fredag, då blir man pangfull och sen lördag. Det låter ju livsfarligt. Jag är ändå bra på att hålla mig. Nej, du krockar nu.
Vadå, jag krockar? Får jag gå ut bilen? Nej, du får inte gå ut bilen. Vilka skulle du säga är de vanligaste sådana ursäkter man hittar på sig för sig själv? Allt från att man förtjänar det för att man har liksom gjort någonting som man tyckte var jobbigt till att så här, ja, men jag känner mig ledsen eller nere eller uttråkad eller för att bara... Är jag nära där? Kristina, hur ser det ut bakåt? Det ser bra ut här. Vadå stå här? Ska jag stå här? Jag tycker att det är svårt att komma fram till exakt hur ens alkoholvanor är. IQ har gjort ett test som heter alkoholprofilen.se. Vi testar dina vanor. Okej, okay. Vill du göra det här? Ska jag fylla i så som jag tror? Åh, det är som vänskapsbok. Nej, vadå? Ska du fylla i vad du tror jag gör? Ska jag välja? Ja, men fullt det. Kan... Åh, spännande. Du har alkoholvanor med låg risk. Det ska man vara glad över. Man kan göra det för sig själv eller för någon annan. Mm. Det finns en länk i beskrivningen, eller så går ni bara in på alkoholprofilen.se. Mm. Ja. Nu går jag och lägger mig igen. Avslutar vi på... Snälla. Snälla! Ja, jag bjuder på Kom den. Igen! Gör det då. Kom igen, okej. Okay. Är du med? Är ni med på en Big Bang? Ska ni öva lite på det där, va? Vad var det för fel? Ja, det är tre klapp och så... En, två, tre. Eller är det fyra?